Rikke Hyvrinen, vi börjar för AIKs del med två raka segrar. Först Falun och här har man brutit ner Granlo med 4-10. Ge dina reflektioner om de spelade 60. Jag tycker vi är det vi förväntar oss att vi ska vara. En lagmaskin med tre starka femmer. Sen som sagt mycket powerplay idag, vi fick hänga upp några där. Men det känns som vi är en lagmaskin som krigar och hjälper varandra att kriga. Ja, berätta lite om powerplay-spelet. Det ser väldigt bra ut från sidan. Jag tycker vi har bra synk. Nu sista perioden blev vi lite stillastående där i något powerplay. Men annars, när matchen fortfarande levde, så vi gör saker. Vi står inte still och bara lirar, utan vi hotar, vi rör oss. Då hittar vi ytor och då hittar man målchanser. Micke Karlberg pratade innan matchen om att man skulle täcka mycket skott, energin och aggressiviteten samtidigt som man skulle ha ödmjukheten. Hur mycket tycker du att ni tar det med er in i matchen? Jag tycker vi gör det till, jag ska inte säga fulländat idag. Vi dippar lite grann, men vi gör en fin match. Vi vinner med 10-4. Så att det blir ju så när man leder lite stort ibland att intensiteten kanske går ner, man har några dåliga byten. Men överlag så gör vi det jättefint idag. Det är bara titta på resultatet så. Det känns som att det finns en bra harmoni i årets AIK. Berätta lite om känslan i omklädningsrummet. Nej, men känslan är jättefin och vi har många ledande figurer som drar igång det. Det finns en kravställning på varandra att vi alltid ska jobba hårt. Vi alltid ska ge max. Det finns inte utrymme för att ploja eller ta det lugnt eller chilla. Utan vill man vinna matcher i Superligan så måste alla spelare kriga 110% hela tiden. Förkunnandet finns i laget. Det finns mycket innebandy i alla grabbar, men det gäller att jobba hårt tillsammans. Du bestämde dig sent för att fortsätta den här säsongen och köra ytterligare en säsong med AIK. Berätta lite om känslan och din egna motivation. Som sagt, jag hade väl planer att lägga av och sommaren gick här och visst har varit i kontakt med Maimon under sommaren, men sen så började vi seriös diskussion här i slutet på sommaren. Kolla om vi kunde se ihop någonting så att jag kunde vara med och lira. Lyckades med det. Jag är lite efter resten av grabbarna när det gäller träningen, men jag känner hela tiden att jag kommer mer och mer orken, fysiken. Så att nu är det bara pumpa på mig så kan det bli en fin säsong. Rikke Hyvrinen, du får gå in och hurra med grabbarna och önska dig en fortsatt trevlig säsong. Jag ska göra det, jag vill inte missa sången här. Härligt, tack så mycket. Ja, tack.